Lektion 1. Kärlekens och respektens kraft. Egentligen kanske de inte har så många problem om de alla älskar och respekterar varandra. Det är en djupsinnig observation. Kärlek och respekt kan verkligen förändra relationer. Ja. Det skapar en stark grund för förståelse och kommunikation. Jag håller med. När människor känner sig respekterade är de mer öppna för att dela sina tankar. Precis. Det främjar en miljö där alla känner sig värdefulla. Vilka sätt tycker du att man kan visa respekt på? Att lyssna aktivt är en bra början. Det visar att du bryr dig om deras åsikter. Absolut. Ögonkontakt och nickningar kan också visa engagemang. Hur är det med att uttrycka uppskattning? Det kan göra stor skillnad. Ja. Ett enkelt tack kan få någon att känna sig bekräftad. Och kärlek kan visas på många sätt, till exempel genom små vänliga handlingar. Absolut. Små gester betyder ofta mest. Hur tror du att kärlek och respekt påverkar familjer? De skapar en vårdande miljö där alla trivs. Jag håller helt med. Det hjälper till att bygga förtroende mellan familjemedlemmar. Förtroende är avgörande för starka familjeband. Hur är det med vänskap? Hur spelar kärlek och respekt en roll? I vänskap främjar de lojalitet och stöd under svåra tider. Ja. Vänner som respekterar varandra kan hantera utmaningar tillsammans. Här gäller det att odla kärlek och respekt i alla våra relationer. Ja, tillsammans kan vi skapa en mer harmonisk värld. Lektion 2. Matlagning tillsammans. Perfekt timing. Låt oss börja med att steka kycklingen i lite olja. Det låter jättebra. Vilken typ av olja föredrar du att använda? Jag brukar använda olivolja. Det ger en härlig smak. Olivolja är ett fantastiskt val. Ska jag hacka kycklingen först? Ja tack. Om du skär den i små bitar blir den jämnare. Jag ska sätta igång direkt. Hur många bitar tror du att vi behöver? Ungefär 1 pund borde räcka för våra gäster. Perfekt. Jag ska se till att bitarna är munsbitsstora så att de är lätta att äta. Underbart. Medan du gör det värmer jag pannan. Toppen. Vilka kryddor ska vi använda till kycklingen? Jag föreslår salt, peppar och en nypa vitlökspulver. Det är klassiska val. Jag älskar vitlök i nästan varje rätt. Jag med. Det ger så mycket djup till smaken. Ska vi lägga till några grönsaker i paprika saffen? och lök skulle komplettera kycklingen perfekt. Jag skär dem i skivor medan kycklingen tillagas. Utmärkt lagarbete. Den här måltiden kommer att bli utsökt. Jag är spänd på att se hur det blir. Här väntar en fantastisk middag och trevligt sällskap. Lektion 3. Tsarernas fall.
Visste du att Ryssland har en av de äldsta monarkierna i Europa? Ja. Det är fascinerande att tänka på dess historia och inflytande. Åren 1917 till 18 närmade sig tsarernas styre sitt slut. Det var en betydelsefull period. Den ryska revolutionen förändrade allt. Absolut. Tsarernas fall markerade en stor förändring i det ryska samhället. Vilka var några av orsakerna till deras fall? Ekonomiska svårigheter och missnöje med ledarskapet spelade en stor roll. Ja. Många människor var missnöjda med de förhållanden de mötte. Tsarerna ansågs vara utanför allmogen. Det är förståeligt. Hur kunde de relatera till vardagens svårigheter? Precis. Brotten ledde till omfattande oroligheter och protester. Revolutionen måste ha varit en kaotisk tid för alla inblandade. Det var det. Människor kämpade för sina rättigheter och en bättre framtid. Jag kan bara föreställa mig rädslan och osäkerheten under den perioden. Ja, men det väckte också en önskan om förändring och reform. Den önskan ledde slutligen till bildandet av en ny regering. Ja, sannoliken. Bolsjevikernas uppgång förändrade Ryssland drastiskt. Det är fascinerande hur historien kan förändras så dramatiskt. Absolut. Här gäller det att lära sig av det förflutna och dess lärdomar. Lektion 4. Återknyta kontakten med vänner. Det är alltid ett nöje att få tag på dig. Ja, det var trevligt att se dig igen. Låt oss inte vänta så länge nästa gång. Jag håller helt med. Tiden verkar flyga förbi, eller hur? Det gör det verkligen. Vad har du sysslat med på sistone? Jag har haft fullt upp med jobbet, men jag lyckades ta en kort resa. Det låter spännande. Vart tog du vägen? Jag kan besökte tänka mig bergen. det. Naturen har ett Landskapet sätt var att hisnande. uppfriska humöret. Precis. Hur är det med dig? Vad har du gjort? Jag har fokuserat på min konst. Jag gick med i en målarkurs. Det är underbart. Målning kan vara ett så bra utlopp för kreativitet. Ja. Det har varit otroligt givande. Jag känner mig mer inspirerad än någonsin. Jag skulle gärna vilja se lite av ditt arbete. Jag visar dig gärna. Jag är stolt över mina framsteg. Här gäller det att stötta varandras intressen. Absolut. Det är viktigt att uppmuntra vänner i deras strävanden. Vi borde planera in en dag för att utforska konstgallerier tillsammans. Det låter som en fantastisk idé. Jag skulle uppskatta det oerhört mycket. Låt oss få det att hända snart. Lektion 5. Upptäck lokala skatter. Jag hörde att det finns ett stånd som säljer traditionella halsdukar. Det låter intressant. Låt oss leta efter det. Jag undrar vilka material de använder till sina halsdukar. Jag hoppas att de är gjorda av mjukt, högkvalitativt tyg.
Ja. En vacker halsduk kan lyfta vilken outfit som helst. Precis. Dessutom skulle det vara en underbar souvenir. Föredrar du ljusa färger eller mer neutrala toner? Jag lutar åt ljusa färger. De ger min garderob en touch av liv. Det är sant. Ljusa halsdukar kan vara väldigt iögonfallande. Hur är det med dig? Vilka färger gillar du? Jag uppskattar jordnära toner. De är mångsidiga och lugnande. De är fina. De kan passa till många outfit. Låt oss fråga säljaren om de olika stilar de har. Bra idé. Jag är nyfiken på de traditionella mönstren. Jag slår vad om att de har unika designer som berättar en historia. Ja. Varje mönster kan representera något speciellt. Här är vi. Jag ser ståndet där borta. Underbart. Låt oss se vad de har att erbjuda. Jag kan knappt vänta med att utforska urvalet. Lektion 6. Att hantera strömavbrott. Okej, ta det lugnt. Strömmen borde vara tillbaka nu. Jag hoppas det. Det är ganska mörkt här inne utan lamporna. Ja. Men ljusen skapar en fin atmosfär, eller hur? Det gör de verkligen. Det känns mysigt och lite romantiskt. Precis. Kanske borde vi ha middagar med levande ljus oftare. Det låter härligt. Vad skulle du laga till ett sådant tillfälle? Jag skulle göra pasta med en hemlagad sås. Det är alltid en favorit. Pasta låter underbart. Jag skulle kunna göra en färsk sallad till det. Perfekt. En härlig måltid i levande ljus skulle vara helt oförglömlig. Ja, verkligen. Jag kan höra kylskåpet surra igen. Det är ett gott tecken. Förhoppningsvis är strömmen helt återställd. Ja. Jag är redo för att ljuset ska lysa upp det här rummet. Låt oss hoppas att det händer snart. Jag har en film vi kan titta på. En film låter fantastiskt. Vilken film har du i åtanke? Jag tänkte på en klassisk komedi. Den lyfter alltid stämningen. Jag älskar klassiska komedier. De får mig alltid att skratta. Nu ska vi njuta av resten av kvällen, med eller utan ström. Lektion 7. Karriärsambitioner. Vad är din preferens för din karriär? Jag är öppen för olika branscher, men jag har ett starkt intresse för teknik. Teknologi är ett fascinerande område. Vad lockar dig specifikt till det? Jag älskar hur det ständigt utvecklas och formar våra dagliga liv. Det är sant. Det finns alltid något nytt att lära sig. Precis. Jag gillar utmaningar som stimulerar min kreativitet och problemlösningsförmåga. Har du funderat på några specifika roller inom teknikbranschen? Ja. Jag är särskilt intresserad av design av användarupplevelse. Användarupplevelsedesign är avgörande.
Det gör tekniken tillgänglig och trevlig. Jag håller med. Att skapa intuitiva gränssnitt kan påverka användarna avsevärt. Hur är det med dig? Vilka är dina karriärpreferenser? Jag är öppen för olika områden också, men lutar åt marknadsföring. Marknadsföring är spännande. Det kombinerar kreativitet med strategi. Ja. Jag tycker om att skapa budskap som berör människor. Har du funderat på att specialisera dig inom digital marknadsföring? Det har jag. Digital marknadsföring är avgörande i dagens affärslandskap. Det är det. Förmågan att analysera data och anpassa strategier är avgörande. Precis. Jag vill ligga i framkant när det gäller innovativa marknadsföringstekniker. Här gäller det att följa våra passioner och göra skillnad. Lektion 8. Brainstorming av kreativa idéer. Det var kul att höra. Vilka specifika idéer har du i åtanke? Jag tänkte att vi kunde anordna en städdag för samhället. Det låter underbart. Det skulle engagera alla och försköna vårt grannskap. Precis. Vi skulle kunna tillhandahålla förnödenheter som sopsäckar och handskar. Bra idé. Incitament, som förfriskningar, skulle kunna locka fler volontärer. Ja. Alla älskar snacks efter en hård arbetsdag. Vad sägs om att inkludera lokala företag i sponsoravtalet? Det är ett utmärkt förslag. De kanske donerar förnödenheter eller mat. Vi kan också marknadsföra evenemanget på sociala medier för ökad synlighet. Absolut. En catchy hashtag kan hjälpa till att sprida budskapet. Jag kan designa några flyers att distribuera i samhället. Det vore perfekt. Visuella element kan fånga människors uppmärksamhet. Bör vi bestämma ett datum och en plats för städningen? Ja. Jag tror att en lördagsmorgon skulle fungera bäst. Det låter bra. Folk är oftast lediga på helgerna. Jag ska kolla med den lokala parken om att reservera området. Utmärkt. Låt oss slutföra detaljerna så att vi kan börja marknadsföra. Här gäller det att göra en positiv skillnad tillsammans. Ja. Jag är exalterad över att få sammanföra samhället. Lektion 9. Hitta borttappade föremål. Ja, det finns en etikett med mitt namn och telefonnummer på. Det är toppen. Det borde göra processen enklare. Jag hoppas att de kan hitta den snabbt. Jag behöver verkligen tillbaka den där varan. Jag förstår. Att förlora något viktigt kan vara ganska stressigt. Det är det verkligen. Jag tänker hela tiden på vad jag kanske hade lämnat den. Har du gått tillbaka sedan du hade den sist? Det har jag. Jag kollade kaféet och biblioteket, men utan framgång. Du är åtminstone noggrann. Det är viktigt när man söker. Ja. Jag hoppas bara att det inte blandades ihop med någon annans saker. Med en etikett borde den ha större chans att returneras. Låt oss hoppas det.
Jag skulle uppskatta om de hittade snart. Jag ska hjälpa dig att fråga personalen om det. Tack. Ert stöd gör den här situationen mindre skrämmande. Det är vad vänner är till för. Vi kommer att klara det här tillsammans. Här är en lyckad sökning efter mitt försvunna föremål. Lektion 10. Planera ett evenemang. Vi behöver hitta bra erbjudanden och säkra en lämplig plats för evenemanget. Absolut. En bra lokal kan göra hela skillnaden. Jag håller med. Det borde vara lättillgängligt för alla. Jag ska börja leta efter potentiella platser direkt. Det låter som en plan. Vilken typ av lokal har du i åtanke? Ett kulturhus skulle vara idealiskt. Det har vanligtvis gott om plats. Ja. Och de tillhandahåller ofta bord och stolar, vilket är praktiskt. Jag ska kolla om de har några lediga rum framöver. Bra tänkt. Vi borde också ta hänsyn till de bekvämligheter de erbjuder. Ja. Ett kök eller cateringmöjligheter skulle vara ett stort plus. Det skulle förenkla matarrangemangen avsevärt. Jag kommer också att leta efter lokala parker som ett utomhusalternativ. Utomhusmiljöer kan skapa en härlig atmosfär, särskilt i fint väder. Precis. Frisk luft kan förbättra upplevelsen för deltagarna. Borde vi sätta en budget för lokalen? Ja. Det kommer att hjälpa oss att begränsa våra alternativ. Jag kan undersöka några prisvärda ställen medan du kollar på kulturhuset. Perfekt. Låt oss jämföra våra resultat senare. Här gäller det att hitta den perfekta platsen för vårt evenemang. Lektion 11. Konstens inverkan. Den här utställningen är verkligen imponerande. Absolut. Kreativiteten som visas är anmärkningsvärd. Det fångar definitivt folks uppmärksamhet. Ja. Varje verk berättar en unik historia som väcker samtal. Jag älskar särskilt användningen av färg i den här målningen. Det väcker så starka känslor. Vad känner du när du tittar på det? Jag känner en känsla av glädje och energi. Det är upplyftande. Jag håller helt med. Konst har en förmåga att påverka vårt humör. Hur är det med skulpturen i hörnet? Den är slående. Det är det. De invecklade detaljerna är fängslande. Jag undrar vad som inspirerade konstnären att skapa den. Det är en utmärkt fråga. Konstnärer hämtar ofta inspiration från personliga erfarenheter. Det gör att jag vill lära mig mer om deras bakgrund. Ja. Att förstå konstnärens avsikt ger upplevelsen djup. Borde vi kolla utställningsguiden för mer information? Det låter som en plan. Jag vill veta mer om mina favoriter. Här är det dags att upptäcka konsten och berättelserna bakom den. Lektion 12. Fisken och havet. Har du någonsin lagt märke till hur fiskarna verkar titta längtansfullt ut över havet?
Det är verkligen som om de drömmer om äventyr bortom hamnen. Det får en att undra vad som finns under vågorna. Kanske ser de vidsträcktheten och längtar efter att utforska den. Precis. Havet är fullt av mysterier. Tänk dig vilka historier fiskarna kunde berätta. De kanske talar om storslagna resor över strömmarna. Eller möten med majestätiska varelser som valar och delfiner. De mötena skulle säkerligen bli spännande. Jag kan nästan höra en fisk säga: en dag ska jag simma långt och brett. Den fisken skulle säkerligen inspirera andra att drömma stort. Kanske borde de starta en fiskskola för att lära de små om mod. Vilken fantastisk idé. Simma bortom hamnen skulle kunna vara deras motto. Och varje fisk samlades vid kanten, ivrig att lära sig. Jag kan se dem öva sina hopp, redo för hoppet ner i djupet. De skulle behöva en modig ledare, en som inte är rädd för att dyka djupt. Kanske en vis gammal fisk kunde vägleda dem och dela med sig av historier om havet. Ja, och den ledaren skulle påminna dem om att havet är där det sanna äventyret väntar. Skulle det inte vara fantastiskt att bevittna deras resa? Absolut. Det skulle vara ett spektakel av mod och utforskning. Precis som vi utforskar idéer och lär oss tillsammans, just här. Precis. Varje samtal vi har fördjupar vår förståelse. Och vem vet? Kanske inspirerar vi andra att dyka ner i kunskapens hav. Låt oss fortsätta dela våra berättelser, precis som fisken, som drömmer om det vidsträckta havet. Lektion 13. Att fånga ögonblick. Har du någonsin undrat hur man tar fantastiska fotografier? Absolut. Jag tror att tålamod är nyckeln. Det är sant. Att vänta på rätt ögonblick kan göra hela skillnaden. Ja, visst. Du måste också vara uppmärksam på detaljerna runt omkring dig. Just det. Små detaljer kan förbättra dina foton avsevärt. Till exempel kan sättet som ljuset faller på ett motiv skapa magi. Ja. Naturligt ljus är ofta bäst för fotografering. Hur är det med vinklar? De kan dramatiskt förändra ett fotos berättelse. Ja, absolut. Att experimentera med olika perspektiv är avgörande. Jag rekommenderar att man går lågt ner till marken ibland. Det ger en unik utsikt. Det är ett bra tips. Har du någonsin försökt ta bilder under gyllene timmen? Ja. Det mjuka ljuset är otroligt smickrande för porträtt. Det låter som att vi borde planera en fotografering då. Det skulle jag gärna vilja. Vi kan öva på alla dessa tekniker tillsammans. Perfekt. Låt oss se till att vara tålmodiga och observanta. Håller med. Med övning kommer vi att förbättra våra färdigheter på nolltid. Jag kan knappt vänta med att se de vackra bilderna vi skapar. Jag med. Att fånga ögonblick är verkligen givande. Ja, det är det. Låt oss se oss ut på detta fotografiska äventyr. Lektion 14.
Gitarresan. Jag beundrar ditt engagemang i att lära dig spela gitarr online. Tack. Jag försöker öva regelbundet. Hur ofta spelar du? Jag tränar 3 gånger i veckan. Det är min lilla flyktväg. Det är imponerande. Vilka låtar lär du dig just nu? Jag jobbar på en klassisk melodi. Strimlingsmönstren är utmanande. Klassiska låtar är det ofta. Har du funderat på att prova några enklare? Jag gjorde det, men jag är fast besluten att bemästra det här först. Det är en bra inställning. Uthållighet är nyckeln till lärande. Jag håller med. Varje gång jag kämpar påminner jag mig själv om den glädje det ger. Precis. Musik har ett sätt att lyfta våra humör. På tal om andar, tycker du att det är lättare att lära sig med vänner? Absolut. Att jamma tillsammans gör övningen roligare. Jag har funderat på att bilda en liten grupp. Det skulle kunna vara kul. Det låter som en fantastisk idé. Gruppundervisning kan vara ganska effektivt. Dessutom skulle det ge en social aspekt till vår verksamhet. Ja. Det skulle också kunna motivera alla att förbättra sig. Jag kan redan föreställa mig oss leka och skratta tillsammans. Tänk dig glädjen i att dela musik med andra. Och ett och annat humoristiskt misstag skulle bara öka det roliga. Ja. En felaktig ton kan leda till skratt och kreativitet. Jag antar att varje musiker har en rolig historia att berätta. Ja, varje misstag är ett steg mot förbättring. Så ska vi fundera på att starta en grupp snart. Lektion 15. Förtydliga förvirring. Jag förstår dina farhågor kring klausulen i dokumentet. Ja, jag håller med. Vissa aspekter är ganska oklara. Kan du specificera vilka delar du tycker är förvirrande? Absolut. Den första meningen verkar vara angående ansvar. Jag förstår. Det framgår inte tydligt vem som är ansvarig. Precis. Det borde specificera varje parts skyldigheter mer tydligt. Det låter rimligt. Hur är det med tidslinjen som nämns i klausulen? Tidslinjen är också oklar. Den saknar specifika datum. Du har rätt. Utan datum blir det svårt att planera. Dessutom är konsekvenserna av att inte hålla tidslinjen inte definierade. Det kan leda till missförstånd senare. Precis. Tydlighet är avgörande i juridiska avtal. Skulle du föreslå att man omformulerar vissa avsnitt? Ja, jag tror att en förenkling av språket skulle hjälpa mycket. Bra idé. Vi borde sträva efter en tydlig formulering. På så sätt kommer alla att förstå sina roller utan förvirring. Ska vi utarbeta en reviderad version tillsammans? Jag skulle gärna vilja det. Samarbete leder ofta till bättre resultat.
Jag håller med. Låt oss se till att varje detalj är tydlig och precis. Med tydlighet kan vi undvika potentiella tvister i framtiden. Precis. En väldefinierad klausul är en viktig del av alla avtal. Jag känner mig mycket bättre över det här nu. Tack för att du diskuterade det. Det är ett nöje. Tillsammans kommer vi att göra detta dokument starkare. Lektion 16. En ny ansvarskänsla. Det verkar som att vår fackförening är beroende av ansvarsfullt medborgarskap. Jag håller helt med. Det är avgörande för ett blomstrande samhälle. Ja, just det. Vad tror du att en ny ansvarskänsla innebär? Jag tror att det handlar om att vara medveten om våra handlingar och deras inverkan. Absolut. Varje beslut kan påverka vårt samhälle och vår miljö. Ja. Vi måste tänka bortom oss själva och ta hänsyn till framtida generationer. Det är en djupgående poäng. Hur kan vi uppmuntra detta tankesätt? Utbildning är avgörande. Vi behöver främja samhällsengagemang från ung ålder. Visst. Skolor borde lära ut vikten av deltagande. Dessutom kan samhällen anordna evenemang för att främja engagemang. Vilka slags händelser föreställer du dig? Kanske workshops om miljömässig hållbarhet eller medborgerliga plikter. Det vore fantastiskt. Människor behöver ofta praktisk vägledning. Precis. Det kan ge individer möjlighet att agera. Ansvar innebär också att hålla ledare ansvariga, eller hur? Ja, visst. Vi måste kräva transparens och integritet från våra tjänstemän. Det kräver att vi också är informerade medborgare. Ja. Att hålla sig informerad är avgörande i detta nya århundrade. Det verkar som att sociala medier kan spela en roll här. Absolut. Det kan öka medvetenheten och mobilisera samhällen. Men vi måste också vara försiktiga med felaktig information. Absolut. Kritiskt tänkande är avgörande vid källvärdering. Så, hur inspirerar vi andra att engagera sig i den här satsningen? Genom att föregå med gott exempel. Våra handlingar kan inspirera till förändring. Det är en kraftfull tanke. Låt oss åta oss att vara ansvarsfulla medborgare. Lektion 17. Sjukdomens inverkan. Har du någonsin funderat på hur europeiska sjukdomar påverkade ursprungsbefolkningar? Ja, det är ett viktigt historiskt ämne. Sjukdomar som mässling och smittkoppor hade förödande effekter. Många trodde att dessa populationer skulle försvinna helt. Den uppfattningen var alarmerande. Konsekvenserna var tragiska och utbredda. Ja, sannoliken. Förlusten av liv förändrade hela kulturer och samhällen. Det är chockerande att tänka på. Sjukdomarna sprider sig så snabbt. Det gjorde det. Utan immunitet kunde många inte överleva. Det får en att undra hur historien skulle vara annorlunda utan sådana sjukdomar. Precis.
Olika civilisationer kan ha frodats och interagerat med varandra. Det är fascinerande men hjärtskärande. De som överlevde har en anmärkningsvärd motståndskraft. Ja. Deras berättelser förtjänar att berättas och bli ihågkomna. Att förstå denna historia hjälper oss att lära av det förflutna. Absolut. Vi måste erkänna både framgångarna och tragedierna. Och vi bör se till att sådana lärdomar förs vidare till kommande generationer. Ja. Utbildning är avgörande i detta sammanhang. Jag håller med. Det ger människor möjlighet att uppskatta sin historia. Kanske borde vi diskutera detta oftare. Det skulle jag uppskatta. Det finns så mycket att utforska om mänsklighetens resa. Tillsammans kan vi fördjupa oss i olika ämnen och kontinuerligt lära oss. Låt oss ta vara på möjligheten att delta i meningsfulla samtal. Ja, varje diskussion öppnar en ny dörr till förståelse. Lektion 18. Valets dilemma. Vem ska leva och vem ska dö? Det är en djupgående fråga. Ja, det väcker etiska dilemman som ofta förbryllar oss. Vem har rätten att fatta sådana beslut, undrar jag. Det är en kritisk punkt. Faktum är att den ofta debatteras i samhällen. Ja. Debattsällskap tar regelbundet upp dessa tunga ämnen. Det gör det. Det gör det möjligt för individer att utforska olika perspektiv. Det måste vara fascinerande att höra olika argument i sådana frågor. Absolut. Vissa menar att varje liv är värt, oavsett omständigheter. Andra kan prioritera baserat på potentiella bidrag till samhället. Det kan leda till hetsiga diskussioner, kan jag tänka mig. Ja, känslorna blir höga när personliga övertygelser ifrågasätts. Det är viktigt att närma sig sådana debatter med respekt och öppenhet. Sant. Att lyssna på olika synpunkter kan främja förståelse. Men ibland blir frågorna för komplexa för att ge ett definitivt svar. Ja, och det är där filosofin ofta kommer in i bilden. Filosofer har länge debatterat moralen i beslut om liv och död. De ger ramverk som kan vägleda vårt tänkande. Att tillämpa dessa ramverk på verkliga situationer är dock utmanande. Precis. Varje fall är unikt och ofta fyllt med gråzoner. Så, tror du att det finns ett rätt eller fel svar? Jag tror att det beror på individuella värderingar och kulturella sammanhang. Det är ett klokt perspektiv. Etik kan vara ganska subjektiv. Nyckeln är kanske att främja medkännande diskussioner. Ja. Genom att göra det kan vi lära av varandra. I slutändan handlar det om att förstå vikten av våra val.